stanno per una mano, cioè, qua è mezzo di notte. Sì, certo, non spoi. Bara om du måste. Håll avstånd till dina medresenärer och använd munskydd under rusningstrafik. Tack. This is a service announcement. Please don't use public transportation if you're feeling unwell. Keep a safe distance to your fellow passengers and use face masks during the hours. Thank you. Doğru mu?
Twitter, någon kartanalys eller Facebook eller services på att höra. Nu var han inte tydlig att vara skitare att man hade det. Så det är alla som säger att det är inte passat upp. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av.